Raja har svårt att bestämma sig vad han ska göra. Petter Gustafsson flyttar då upp och så kommer den långa bollen. Tillstymmelse till goda chanser för Djurgården i matchen med Andrej Komac. Raja Laxo får bollen för långt ifrån sig. Då kan Chipso utnyttja det. Samspel med Bernardsson. Här kommer Gävle igen. Hasse Berggren. Gävle igen. Andreas Dahlén fyller. Chipsa. Tufft mellan han och Komac. Helt rätt av Larius att låta det spelet gå vidare. Här är bollen mot Javo. Frågan om inte det var offside. Sjölund tappar boll från eller på Jonas Lanto. Amaro Javo, det är en bra. Han är på nickare. Han har lång väg hem nu. Vi ser här vad Milic kan göra. Nej, han fastnar på Chipsa. Inkast Gävle. Ingen att göra från Kaginge. Chipsa. Antominläget undan av Dahlberg. Förstånd mellan Haginge och Milic. Istället då Gävle med bollen under kontroll. Bapopa där också för en stund då. Här Chipsa. Chipsa. Berggren. Hawaii-spel för en stund. På Gävles vänsterkant. Chipsa. Här finns Bapopa. Vi rapporter också på att Ranegi hade varit inne i sådär 20 sekunder när han gjorde 3-0-målet för Häcken. Och får ta offensiva initiativ. Så fastnar han på Josef Chipsa. Då kommer Gävle med fart. Amadouja. Daniel Theorin skickar en lång boll framåt mot Hans Berggren. Gävle med vänster. Berg med hörnan då. Hörna som nickas undan. Bollen i sina händer. Dahlén söker Javo och Berggren, men den långa bollen. Chipsa. Går för Gävle och Lanto. Kör! Chipsa. Berggren. Bäng. Fast Bäng utmanar. Dahlén vinner tillbaka boll och kan Gävle vända spel. Chipsa vänder spelet. Chipsa vinner den där bollen. Bra bollen centralt i banan. Chipsa. Berg. Från hemmalagets sida. Gävle inkast. Porokara. Så Olsen med en direkt touch som Antonen söker blåja med ett instick. Så dags för matchens första gula kort. Det kommer det efter dryga halvtimmen och här ser ni varför. Kommer den där lyftningen mot Olsen igen. Chipsa. Och Mariavo
puff i ryggen mot Chipsa. Mot Amadou Diawo som har fritt spelrum. Kommer lite ur vinkel och så kommer det där läget. Såg för ett ögonblick ut som att Josef Chipsa. Tungt skott från Chipsa som går en bra bit över Alvbåges mål. Omar Diawo. Chipsa. Ut mot Bernardsson. Haft det tufft där i mitten av banan. Berggren offside. Det hemmalag som är på väg mot säsongens första hemmaseger.